Glimt Sport presenteras i samarbete med Rohumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt. Lördag den 31 oktober så var det grand opening för Karlstad Indoor Golf i Fjädernhuset på Våxnäs i Karlstad. Här kan man med hjälp av ett system som heter Trackman spela golf inomhus. Idag är det premiären, invigning. Vi har kämpat oss lite hårt i nästan ett år och nu står vi här. Nu är det invigt och klart. Vi har haft bra beläggning, många nyfikna och många som har bokat och så där. Så det känns fantastiskt kul att vi är igång. Speciellt en sån här regn idag. Få fortsätta att spela golf trots vädret. Mm. Trackman heter det, 8 stycken här inne. Berätta precis lite om den. Ja, Trackman, det är ju en teknisk utrustning som proffsen använder idag för att träna framför allt. Men det finns ju även spelmöjligheter. Den som är träningssugen kan komma hit och få fantastiska träningsmöjligheter. Den som vill spela golf på stora kända banor som St. Andrews kan komma hit och spela, utmana kompisarna. Det finns lite spel som man kan testa. Vem slår längst? Vem är säkrast från 100 meter och in och så vidare. Så det ger otroligt bra möjligheter att utveckla sin golf oavsett vilken nivå man är på. Även om man vill bara prova på golf eller om man är proffsspelare så har man otroligt nytta av det här. Den stora grejen som jag ser här är tidigare så man kanske slagit bollen i ett nät och studsar tillbaka. Du vet inte vilken skruv du har på bollen riktigt och vilken hastighet och så där. Här får du allt. Ja, så är det. Det är drygt 20 parametrar som man får med sig. Allt ifrån hur du kommer med klubban till hur du träffar bollen. Vart på bladet du träffar bollen. Hur brant du går på bollen. Så det är alla vinklar och vrår täcks in av det här. Plus längd på bollen såklart. Och sådär. Så att det är ett otroligt bra hjälpmedel. Så är det. Och det kommer ju bli generösa öppettider förstår jag också. Ja, så är det. Vi kommer öppet alla dagar mellan 7 och 23. Vi kommer att vara bemannade vardagar mellan 9 och 21. Helgerna så är det mellan 9 och 17 och 18 någonstans. Vissa kvällar, vissa helger så kommer vi att köra lite events. Så då kommer vi vara här mer och köra lite tävlingar. Kolla vem som slår längst i stan och så vidare. Så det kommer att bli bra. Och vi kör ju det här bokningssystemet som heter Matchi som paddeltennisen kör. Så det är ju halvautomatiserat kan man säga. Man går in och bokar sin tid. Och är man här klockan 7 på morgonen så kommer man in och banan är tänd och det är bara att köra. Vanlig golf från då mellan 3 och 5 och ibland skräck 6 timmar. Vad långt tid har det att gå i ronder? Är man 2 stycken spelare som är vana att spela en skapligt snabb runda ute på banan så går man igenom 18 hål på 50-55 minuter någonstans. När man är lite drillad så går det så snabbt. Ja, jag ser det som en utmärkt möjlighet att kunna träna golf under vintertid. Vi har de bästa mätsystemen som finns att få tag på. Och av alla som har varit här än idag så verkar det vara väldigt många nöjda miner. Jag tror det kommer vara en jättebra möjlighet att även både träna och även ha roligare sociala evenemang i en sån här lokal. Så jag tror det kommer bli väldigt bra här uppe. Du är ju själv här mitt inne i en proffssatsning. Jag berättar lite om dig själv, hur du kom in på golfen. Ja, jag har varit proffs nu i 4-5 år drygt. Började lira när jag slutade med hockey och fick möjlighet att vara med i Karlstad GKs juniorlag. Sen har jag tagit fart därifrån och varit över en sväng i USA på college och så siktar mot Europatouren nu då. Och kvalar dit. I år med corona så har vi inte haft någon kval. Men förhoppningsvis kan vi köra på nästa år fullt med kval och hela det där så att jag tar mig ut. Men det här förlänger ju golfsäsongen och förbättrar möjligheterna och blir ännu kompetentare. Ja, absolut. Bara ha möjligheten att träna i en trackman här inne är ju suveränt och kommer att hjälpa mig jättemycket. Bara tillgång till det.
Och sen möjligheten får ju tacka Karlstad att kunna få jobba här också. I den situationen som jag är så är ju finansiellt... Det är där de kommer möta här mycket. Ja, det kommer hjälpa jättemycket. Och det är du som kommer att finnas här så ja, kan absolut, prata absolut. Och kanske kan ge lite tips också. Absolut, det är bara att fråga på. Jag finns tillgänglig här och så har vi även Samuel Murray som spelar på college och så Alex Page som också kommer att åka över till USA och spela på college. Så att vi tre och Mattias kommer här och hjälpa alla som vill ha hjälp och behöver. Vad mycket många timmar krävs det för att slå sig in på Europa-touren? Det krävs ju naturligtvis mycket, mycket annat också, ja, men inte när det gäller träning. Träning, det är säkert olika för alla, men jag är väl en sån som gillar att träna väldigt mycket och lägger ner väldigt mycket tid och gillar det. Golf är en sån sport så det finns ju väldigt många olika sätt att göra det på. Men onekligen så är det ett väldigt dedikerat arbete som krävs för att ta sig ut dit. Och det finns inga lätta vägar skulle jag säga, utan det är hård konkurrens, men jag hade inte hållit på om jag inte trodde att jag fixade det. Och nu när vintern här ska du lägga grunden här alltså? Absolut. Det kommer bli mycket här och sen så jobba på även mycket fys och hela den biten, så förhoppningsvis kommer vi ha ett bra år nästa år. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt.